Varmt välkomna, Gunnar Lirius heter jag. Ni har klickat in på ett samtal om P.O. Enquists författarskap och hans kulturpolitiska gärning. Vi ska hålla på en timme. Ni kommer kunna ställa frågor via kommentatorsfältet. Och till min hjälp här har jag Per Wirtén, Svante Weyler och Ulrika Knutsson. Varmt välkomna. Tackar. Per, vill du berätta vem du är? Jag är författare och frilansskribent. Svante? Jag är pensionär, men jag har varit förläggare och journalist i mitt liv. Väldigt aktiv pensionär. Ja. Och jag är också journalist och frilansskribent och författare. Ja. Jättevälkomna. Ja, vi sitter ju här ganska nära. En sån här dag är det ju svårt att inte tänka på platsen där Palme mördades. Igår fick vi ju en lång presskonferens. Såg ni den igår, den här 2 timmars sittningen? Såg och lyssnade. Jag fördelade mig mellan tv och radio. Och vi är ju här för att prata också om P.O. Enquist och hans... han var ju socialdemokrat. Vad hade han för roll i socialdemokratin och vad hade han för relation till Palme? Ja, han var ju... I motsats till många av sina generationskamrater var han ju inte revolutionär. Han var inte leninist. Och inte anarkist heller, utan han var socialdemokrat. Så när de andra tyckte att Olof Palme svek i samband med att Palme blev statsminister och gick in i realpolitiken på ett helt annat sätt, så gjorde ju inte P.O. Enquist det, tror jag inte. Men däremot så tror jag att det är ganska stor skillnad mellan P.O. Enquists socialdemokrati och Olof Palmes socialdemokrati. Det tror jag. Hur skilde den sig åt då? Olof Palmes var mer kulturradikal. Och P.O. Enquist var nog mer, vad ska jag säga, folkrörelseradikal kanske. Det är en ganska stor skillnad. Ja. Och kände de varandra på ett personligt plan? Var de bekanta? Någon... Jag har ingen aning. Så jag är övertygad om att de gjorde. P.O. Hade en stark relation till ledande socialdemokrater. Den uppstod framförallt när han skrev boken om baltutlämningen. Genom sin kontakt med Erlander. Han intervjuade ju väldigt många ledande socialdemokrater då, men han fick en väldigt bra kontakt med Erlander, och fick man en väldigt bra kontakt med Erlander, då tror jag man var inne i partiet. Sen var han ju också aktiv inom socialdemokratisk kulturpolitik, och då är man också inne i partiet. Det här pratade jag aldrig med P.O. om, men jag är övertygad om att han då och då blev inkallad eller tillkallad eller inbjuden för att tala om vad folk i till exempel kulturkretsar tänkte och tyckte om socialdemokratin. Palme var ju känd för att ha sådana kontakter. Erlander var inte känd för att ha det. Och sen om vi vänder på perspektivet så Olof Palme var ju en läsande människa. Han höll ju också lite koll på författarna. Så jag är övertygad om att Palme läste P.O. Enquist. Men däremot så får vi ju... Det är en stor skillnad mellan de två. Olof Palme var politiker, en av de vassaste politiker som detta lilla land har frambringat. P.O. var författare, en av de vassaste där, om vi ska mäta rekorden, vilket väl båda grabbarna var ganska intresserade av också. Men alltså P.O. Enquist var författare, och det betyder att hantera folks drömmar på ett helt annat sätt än vad politiken någonsin kan göra. Och jag tycker vi ska börja med det, att vi måste ha de dubbla perspektiven. Sen var han en författare som var väldigt road av politik och som också tog del i politiken i ganska beskedliga former, jag har fattat det hela rätt. Men jag skulle gärna vilja höra mer om det här bakom kulisserna Det slår mig nu att de kom ju till socialdemokratin från varsitt håll. Ingen av dem var född in i socialdemokratin. Nej. P.O. Enquist var född in i Folkpartiet, om man var född in i något parti. Mamma Maja var folkpartist på ett närmast genetiskt sätt. Hon tillhörde Evangeliska Fosterlandsstiftelsen, som var den finaste av alla frikyrkor, den som stod närmast statskyrkan. Det är egentligen svårt att veta varför de skulle vara frikyrka. Och där var man frisinnad. Och där var man folkpartist. Så han svek ju sin mamma när han gick in när han blev socialdemokrat. Det skriver han också med självbiografin. Och Palme kommer från andra hållet till socialdemokratin. Han kommer från Östermalm till socialdemokratin. Så det är möjligt att om de nu såg... Jag kan inte det. Men att de hade den här... båda hade det med sig. De hade svikit, men de hade också valt. Och svensk socialdemokrati har ju bestått av sådana som är genetiskt socialdemokrater och sådana som har valt socialdemokratin. Och vad det där betyder får man inte reda på förrän det kommer en kris.
då säger man, du är inte uppvuxen här i byn. Det var svårt att prata med PO om de socialdemokratiska ledningen. Jag försökte någon gång och han gled undan hela tiden. Och jag tror att det var ett besvärligt ämne som han var författare. Och var på något sätt oberoende, men samtidigt var ju socialdemokrat. Och jag tror att han var road av att befinna sig nära makten. Han var väldigt intresserad av det. Jag är helt övertygad. Jag tror inte han var intresserad av att utöva makt. Det tror jag inte han var intresserad av. Men han var intresserad av att befinna sig nära den. Mm. Av olika orsaker, för att iaktta den. Men kanske också för att det fanns en liten fåfänga i det. Nej, som vi alla kan känna igen oss i. Mm. Så jag tror att han på något sätt tyckte han om den där länken in. Och han var extremt intresserad av politisk makt i sina romaner. Mm. Livläkarens besök, Levis resa, musikanternas uttåg är baltutlänningar, legionärerna, det är utpräglat politiska romaner. Men nu när man läser om dem och det här sista, på ett sätt som ingen annan svensk diktare skulle kunna göra, eftersom de är utpräglat politiska på ett helt annat sätt än de flesta böcker som gäller för att vara utpräglat politiska på det sättet. Han blev aldrig av med sig själv. Han kunde hålla på med superpolitik, han blev aldrig av med sig själv. Nej, men då har vi ju två stycken tydliga teman där. Vi har politiken, vi har folkrörelserna. Vad var det för andra teman, om man ser de långa linjerna i P.O. Enquists författarskap, där han inte var politiker? Det finns den andliga, religiösa biten som du var inne på också. Vad har ni själva för favoritböcker av P.O. Enquist? Du, Lika, vad har du för... Det är svårt att välja. Kapten Nemos bibliotek är en bok som jag tycker väldigt mycket om. Och den är ju en sorts återkomst efter en lång period av dramatik och improduktivitet, även om det är ett ord som inte riktigt hör ihop med P.O. Enquist, för det var märkligt vad mycket han fick ur sig också när han led svårt av alkoholism och annat. Men om vi tittar på hans långsiktiga teman redan från början, om man tar genombrottet med Magnetisörens femte vinter, så redan där handlar det om bedrägeri och människans förmåga, tendens till självbedrägeri. Och den här lilla ovissheten. Alltså vi har att göra med en magnetisör som slår blå dunster i ögonen på sin publik och lurar dem. Vi får veta lite grann om det går. Ett tema som också roade Ingmar Bergman i ungefär samma tid, I ansiktet och andra filmer. Men så visade det sig att människor vill bedras. Och den här magnetisören åstadkommer ju också, han blir ivägkörd från stan och förnedrad, men han har ju också åstadkommit gott. Där är en ung flicka som får tillbaka synen och så vidare. Har hon lurats eller har hon botats av bedrägeriet? Och det här är teman som han återkommer till i olika former. Bedrägeri och självbedrägeri. Makt var ni inne på, makt och svek. Och kärlek förstås. Och förlåtelse. Allt detta, de här klassiska temana som finns i kristendomen. Ska jag taga vara på min broder? Ska jag lämna de 99 i öknen för att hitta den fåret som har rymt? Eller den förlorade sonen? Hur många gånger ska jag förlåta? Och det kan vi komma tillbaka till, för det har nog också att göra med socialdemokratin och det moderna välfärdssamhället. Där ju inte bara socialdemokrater är insyltade, utan alla andra också. Ja, han pratar ju om socialdemokratins brist där också, att den som ideologi har en andlig brist, kan man säga. Det är han inne på. Ja, men det är intressant att du säger bedrägeri där, Ulrika. Det är ju riktigt. De orden jag tänkte på direkt som så här återkommande tema är ju tre ord för mig. Det är som hänger ihop då, det är lojalitet, svek och skuld. Alltså lojaliteten är omöjlig utan sveket, och sveket är omöjlig utan lojaliteten, och då uppkommer skulden. Och det är liksom, detta kommer man aldrig ur om man vill leva som en människa. Alltså om man vill vara mänsklig och inte bara vara en människa, så att säga. Och då hamnar man där, och det tycker jag. Sen blev jag plötsligt lite ställd när jag tänkte på det, för jag hade plötsligt svårt att liksom riktigt exemplifiera så där tydligt i hans romaner om det där, men det finns på något sätt ändå som en underström hela tiden, tycker jag. Och så är det ju barndomen och uppväxten. Som man hittar i musikanternas uttåg och aldrig kan lämna sig. Där är ju den stora skulden. Han sviker mamma Maja. Han blir inte en from. Hans mamma var inriktad på att han skulle bli from. Han skulle bli en god kristen. Hon skriver till och med
hon tillskriver sin döda mans tillskriver honom att han som sin sista vilja skrev ner en liten lapp där skriver hon "Bliv en god kristen, Per Olof." Och det enda P.O. visste om sin pappa var väl att han inte var någon värst vidare god kristen. Men han dog ju när P.O. bara var 6 månader. Så att han får ju till himlen, eller befordrades till härligheten, som är, man sa i Evangeliska Fosterlandsstiftelsen. Och där blir ju alla änglar. Det är ju det som är det fina med himlen. Men det är den stora skulden. Att hans mamma Maja hade en bana för honom. Och den svekan. Och det sätter honom på spåret, tror jag, efter alla andra svek. Mm. Och alla andra skulder som man kan, förtjänar man kärlek eller kommer den av sig själv? Jag tror att det här är, förhållandet till modern är väldigt viktigt. Alltså det vi håller oss till vad vi vet om P.O. Enquists biografi. Han har ju själv skrivit, men man kan, jag tycker vi måste säga det redan nu, man kan aldrig lita på P.O. Enquist. Aldrig! Man måste, allt han skriver, vi måste ta det med en nypa salt. Vi kan inte slå fast. Slå inte fast, vad ni än gör. Men det finns ju naturligtvis landskap som kan skissas, och där är mamman jätteviktigt. Och hon var ju utan tvekan en mycket intelligent person. En väldigt stark människa. Hon var lärarinna. Och hon sa... något av det tidigaste beröm han fick var när mamma sa torrt, när hon hade läst en uppsats av P.O. och sa, jag har aldrig haft någon elev som har skrivit så här bra till handlingarna. I övrigt fick han ju aldrig något beröm. Men, utan då var, men det sa hon, för hon kunde inte ljuga. Men och hon drog ju fram honom och ensam och alltihopa. Det kan ju inte varit så lätt. Och sen hade hon extremt höga krav på honom. Och det kan ju ingen leva upp till. Så det är klart att han var född med skuld. Men det skymtar ju fram i hans böcker andra skuldsammanhang. Och där är ju mamma Maja inte heller fri från skulden. Nej. Någonstans så ligger det något stort svek från hennes sida också. Kanske inte riktigt mot pojken P.O. men mot andra människor som är inblandade. Och det där är ju en av de spänningsskapande sakerna. Fostersystern är ju det som kommer igen. Och det är det. Ja. P.O. Fick en fostersyster. Och i en intervju så har han nästan berättat om henne. Men mamman svek fostersystern. Och då säger han bara, det kan inte jag prata om. Det går igenom, hon har olika namn. Eller hennes namn stavas olika i böckerna. Men det finns ett svek från moderns sida. Det handlar om sexualitet och annat med bilden som inte passade in här i EFS-miljöerna. Men jag tror att, och det där man får en ganska... Man får inblickar i ett sånt problem i Kapten Nemos bibliotek till exempel. Och i en massa andra böcker och i liknelseboken, hans sista roman. Han kommer ju alltid tillbaka till det här urscenerna. Men jag tror ändå, med förlov sagt Svante, jag tror att man som läsare ska ta ett steg tillbaka. Det är inte så himla intressant med det biografiska. Utan P.O. Enquist vet vad han gör. Han blandar bort korten så att vi ska tänka lite mer på våra egna svek. Och inte så mycket på hans morsas gamla svek. Jag tänker att man läser Ett annat liv. Hans memoarer, eller vad man ska kalla det för. Romanen om honom själv. Han ljuger hela tiden. Ja. Men där, den är ju egentligen, den är ju ett vittnesmål i klassisk väckelse kristen anda. Formen är ett vittnesmål. Och det finns en ursynd som han pekar ut, och det är att han inte har synd. Alltså han kan inte vid ett tillfälle i det här, jag kommer inte ihåg detaljerna, men i bönhuset så ska han leverera en syndabekännelse, men han är tyst. Men han är en liten pojke alltså. Ja, han är liten. För han har inte begått någon synd. Och detta är ju en ursynd. Det är den värsta synden av alla, att inte uppfatta sig själv som en syndig människa. Och sen kommer straffet, och det är alkoholen. Och sen kommer omvändelsen, och det är liksom befrielse från alkohol, och då kommer det nya livet. Så det är väldigt roligt. Och då är detta inte längre personligt, utan då är detta plötsligt på en allmängiltig, klassisk nivå som vi allmänmänskliga har funnit med i 2000 år minst.
Det är väldigt roligt, han ska tillfredsställa sin mamma. Han ska öva hemma då och bekänna synder. Då hittar han på synder, lite bleka. Han har stulit lite karamell, säger jag. Ja, ungefär så. Och då, mamma, mycket ogillande. Jag tycker inte att det gills. Ja, hon går ju med honom för att be om ursäkt hos specerihandlaren och upptäcker att karamellburken står så högt så att pojken kan inte ha nått den. Och då har han ju verkligen begått en synd därför att han har ljugit inför den här. Så att han kan liksom bli lite tillfredsställd. Det blev en synd i alla fall. Alltså det sammanhang som uppstår med det du började frågan är det här med socialdemokratin och P.M. Kvist. Det här har han nog aldrig riktigt fått gehör för inom socialdemokratin. Nej. Och det är nog inte hans fel. Utan det här har socialdemokratin i ungefär 100 år haft lite svårt att erkänna sitt beroende av. Socialdemokratins nära relation till en kristen, ibland förkunnelse, men, oftast en kristen kultur. Men vet vad som är så intressant? Det är att detta har vi aldrig talat om förrän nu, i år, alltså i en tid då religionen är på väg tillbaks. Ja. Då börjar vi prata om den sidan i P.O. Enquists författarskap. Backar vi bandet 10 år, 15 år, då är det ingen som läste eller pratade om honom på det sättet. Nu älskar vi prata om den här sidan. Men Levis resa kom det upp ganska mycket när han skrev sin roman om Levi Petrus och frikyrkorörelsen. Ja. Men det stämmer. Vilka vi? Det är klart att vi har... Jag menar, det är ju öppen dag. Man kan ju inte prata om P.O. Enquists författarskap utan att komma tillbaka till Bibeln. Nej, dit kan man komma, men inte till... Jag menar att socialdemokratins beroende av ett kristet arv, det kan jag ha all förståelse för. Varför har det varit så farligt, Per? Nej, jag menar nog faktiskt att Bibeln har man talat om. Det har man talat om, Bibeln som språk, Bibeln som metaforer. Men jag menar nog att den vad ska man säga, religiösa problematik som finns i hans romaner har man inte talat så mycket om i offentligheten tidigare, utan det har man börjat göra nu. Och jag vet, vi är ett känsligt olika, jag håller med. Men det är ingenting som man riktigt har talat om på det sättet som vi gör nu. Och nu talar vi kanske till och med lite för mycket om det. För nu fastnar vi vid det. Det är ju bara en aspekt, en viktig aspekt som gör att jag dras till honom naturligtvis. Men det finns ju fler aspekter. Men det är intressant att vi inte riktigt har bearbetat det tidigare i offentligheten. Det har inte varit comme-il-faut att prata om det. Tycker jag. Mm, det var nog rätt. Men jag tycker ni ger en tydlig bild av hans landskap och hans temen här, och också väldigt central i hans landskap då, de här håligheterna. Alltså en ost med väldigt stora hål i, och man kan ju vända på dem och nästan tänka sig att det är där författarskapet kretsar kring det han inte kan tala kring. Det är där också mycket av energin finns i de här hålen. För att han säger ju själv också att när han skrev var han aldrig rädd, men bara då. Och varför var han rädd? Var han en rädd person? Hur yttrar sig det? Hur hänger det ihop med hans skrivande liv? Det är en väldigt svår sak, för att de flesta av oss som har upplevt P.O. på närmare eller längre håll har sett en ganska suverän människa. När han höll på att supa ihjäl sig på 80-talet så visade han sig inte så mycket i Sverige. Han bodde utomlands, han bodde i Danmark och Paris. På förlaget gick han upp på förmiddagen när han var nykter till Expressen också. Han visade sig väldigt sällan. Han drack på ett väldigt asocialt sätt, skriver han om själv. Jag har hört också folk säga det. När gästerna hade gått hem så drack han drack inte med. Jag har träffat en vän till honom som sa att du kunde ju aldrig dricka som folk. Du satt ju med flaskan i bordsbenet, sa han så här förebrående, och så nickade Pes och lite skolpocken. Jag kunde aldrig dricka så. Men jag kom till förlaget 94. Då hade han slutat supa. Han hade kommit ut med Captain Nemos bok. Han var i sitt esse, kan man säga, på alla sätt och vis. Han var otroligt stilig. Alltså en man 1,94 lång, välbehållen, smärta, allting sånt där. Man kunde känna när han kom in i ett rum. Att det fanns en attraktion knuten till honom av alla de slag. Jag träffade unga författare på Norstedt som satt i ett rum, och så gick P.O. Enquist förbi i korridoren så här. Alltså, en av dem, en ung poet, hade nästan fått bomma en tagg av P.O. Enquist. Han sa så här: fan, jag kunde ha bommat en tagga P.O. Enquist, och så bommade han av henne. Alltså det var oerhört. Ja. Den gestalten, att få ihop den gestalten med en person som på allvar, på flera ställen i författarskapet skriver, när han var aldrig rädd när han skrev, men bara då. Det är en jättekonstig mening. Och det är väl inte alls. Den här slutet var knykten från
Tegnér eller någon. Lycklig var jag blott när jag kvad. Ja, det är god svenska. Han var aldrig rädd när han skrev, men bara då. Det är dålig svenska. Jag skulle bli underkänd av alla, av allihopa. Nej, jag tror att han hade en... Jag trodde att han hade en stark rädsla, en normal rädsla. Rädsla för liv, rädsla för kärlek, rädsla för att det inte ska bli något, rädsla för att det inte ska funka, rädsla för att man ska... Det som de flesta av oss känner. Men som i hans fall bekämpades av skrivandet. Ja. Jag har sett honom han inte skrev. Han var i princip förtvivlad. Alltså nedslagen, djupt nedslagen, nästan deprimerad. När han fick igång en roman så var det som hela den här långa man reste sig att det var fysiskt. Ja, men vi vet ju inte. Jag menar, hade vi frågat honom under en intervju så hade han aldrig svarat, eftersom han aldrig svarade på sådana raka frågor under intervjuet. Men för mig är nog hans rädsla, det är den framgångsrika författarens rädsla i väldigt hög grad. Alltså att bli avslöjad som bluff. Som släggkastaren i sekunden. Ja. Att bli avslöjad som tom. Som att släggan är tom inuti. Ja. Och det tror jag förföljer väldigt många författare. Och jag minns, vi pratade inte så här jättemycket, men vi träffades i olika sammanhang sådär. Och drack kaffe någon gång och så var det på Expressen och sådär. Och jag minns två tillfällen väldigt tydligt som var för mig ganska, som jag inte har släppt, som var lite avslöjande. Och det var vid något tillfälle berättade jag att jag ska vara känslig, börja känslig i nästa vecka och börja skriva en ny bok. Då spänner han ögonen i mig. Han var alltid väldigt uppmuntrande. Men då spänner han ögonen i mig och så säger han, jag vet hur det blir. Du sätter vid tangentbordet och sen total skräck blir det. Och sen var det något år senare jag sa, jag började skriva en bok. Har du skrivkramp på hans första kommentar? Och det är liksom skräcken för att det ska ta slut. Det var för att någonting ska upphöra. Och tomheten tar över. Liksom, tomheten gruppen. Låter ju som någonting som jag tror många författare kan känna igen sig. Men även alkoholister. Och det finns ju det här med att bygga upp en fasad. Och sen så rädslan för att verklig närhet att någon ska komma bakom fasaden. Och så där. Och både alkoholism och författande handlar ju mycket om att ha kontroll och kunna bygga upp de här fasaderna. Och sen så det som händer där bakom, det som är verkligen sårbart. Liksom, det vill man välja själv när man ska kunna portionera ut och sådär. Och... Jag tänkte påminna också om att tycker ni att vi samtalar om intressanta saker och ni vill ställa följdfrågor eller leda in samtalet i en annan riktning så ni kan passa på att ställa frågor i chatten när ni vill så tar vi med dem i samtalet. Får jag bara påminna om en liten sak som jag såg häromdagen. Jag såg ett kapitel i Lars Gustafssons bok Ett minnespalats. Som någon sa, Lars Gustafssons minne är inget palats, det är ett såll, det är läcker. Men där har han i alla fall ett litet roligt kapitel som heter Pojkarna på Bredgränd. Och det är alltså i Uppsala och det är väl slutet på 50-talet. Och där bor två särbegåvade gossar, de bor in akkorderade hos två tanter. Systrar. Ja, och då så skriver Lars Gustafsson att de är... En kort och en lång. De utgör alltså en jamb. En uppåtstigande rytmisk rörelse. Väldigt uppsaliensiskt. En kort och en lång. Och då så skriver Lars Gustafsson att de var ganska blyga båda två. De brukade ibland motvilligt visa dikter för varandra. Men att den här långe Per Ola som läste kemi motvilligt, att han någonsin skulle ha någonting med romanförfattande och dramatik att göra, det höll de båda för otroligt. Sen har P.O. Enquist skrivit att Lars Gustafsson skulle bli författare verkar inte dugg konstigt. Han var ju så knäpp och konstig som det var. Men, skriver Lars Gustafsson om P.O. P.O. Enquist var ju det enda man tänkte på då, skulle han bli den första svensken över 2 meter. Eftersom han var ju intensivt sysselsatt med denna lutherska friidrott som var mig så främmande. Lars Gustafsson. Men det är ett jätteroligt kapitel. Ja. Väldigt roligt. Och sen så skriver han ju också sanningsenligt att politiskt så stod vi ju inte nära varandra. För att P.O. Enquist blev ju, jag vet inte om han var så intresserad av politik då. Det framstod inte alls så. Men han blev så kopplad till socialdemokratin. Och Lars Gustafsson blev sin liberalism trogen och tillhörde ju verkligen socialdemokratins argaste kritiker där i tröskeln till 80-talet.
Och vem tillhörde Lars Gustafssons elakaste kritiker på Expressens kultursida vid den tidpunkten? P.O. Enquist. Mm. Ja, ja, så att de gamla grabbarna på Bredgränd hade ett och annat att tjafsa om. Men som författare tror jag de respekterade varandra stort. P.O. höll sitt författarskap dolt för alla utanför familjen till och med tills han debuterade. Mm. Då har jag hört kompisar till honom berätta hur han på någon fest där bland det Uppsala gäng som han umgicks med. Det här har jag hört från Ulf Örnklo, vår gamla kollega från radion. Så sa han att har ett kontrakt i ficka. Vad fan? Han har skrivit en roman. Han hade då fått minst två diktsamlingar refuserade av Bonniers och en roman refuserad av Norstedts. Då talade de för att han hade den här. Var det Kristallögat? Det var Kristallögat som är ganska okej. Bok nummer två är däremot fullständigt hopplös. Det är en man som, jag är författare och det händer ingenting, texten är stendöd. Kristallögat är den där första romanen av någon som själv, kan bli bra. Han har själv kallat den söt men svag. Ja. Nej, men han, det var mycket som var hemligt med P.O. Enquist, men själva skrivandet, här får ni en annan anekdot. Jag gjorde en intervju med honom som inte ställde de stora frågorna, för då visste jag också att han svarat, utan jag satt i hans arbetsrum och frågade varför har ett sånt skrivbord? Vad är det de lådorna? Han hade totalkoll på allting. Och då berättade han att skrivbordet måste alltid stå mot fönstret. Mm. Och fönstret måste då vara beläget en bit upp i ett hus så att ingen kan titta in. Och ingen fick komma och se honom över axeln. Hans barn visste när de var små att det fanns en osynlig gräns i rummet som man inte fick gå över när han skrev. Och vad skäl till det? Jo, man skriver så mycket dåligt. Och det enda sättet att skriva, det är att först skriva dåligt så kan det bli bra. Men om någon ser det där dåliga, då förstör de allt och säger det där verkar inte så vidare. Så att den där man som var så social ut och så intresserad av oss alla, det är den där uppmuntran som han fick som förläggare, som författare, allting. Han var i grund och botten så extremt hemlig om sina texter i ett visst skede. Och det där tyckte jag var, den där paradoxen tyckte jag kände igen den hos andra författare också. Jag tyckte att den var attraktiv den också, för han visste något om sig själv som var bra för författare att veta. Jag har en tittarfråga här, eller lyssnarfråga. Magnus frågar, han vill veta mer här, berätta mer om att P.O. hela tiden ljuger i sina böcker, till exempel Ett annat liv. Ni var inne på det en del. Finns det någonting du är mer övertygad om det än jag. Jag tror väl, rätt mycket på Ett annat liv faktiskt. Det var väl jag som sa det. Ja. Nej, men om vi tittar på boken som presenteras som en memoar och behandlades som en memoar, så får man ju konstatera att det är den konstigaste memoar jag har sett. Därför att där är kemiskt bortplockade är allting som är privat utom just det här som handlar om spriten. Där finns inte hans tidiga äktenskap, hans barn som rimligen betyder jättemycket för honom i livet. De är inte med, utan det är friserat. Han berättar också, låt oss säga så här, jag kallar det för ljuger, men kallar det för stiliserat. Det är litteratur, det är en roman om ett liv. Och titeln ger ju också ett förslag till detta. Ett annat liv. Och ett annat liv än vad då? Ja, kanske än det levda livet. Än hur ett liv någonsin kan bli. Och det han berättar om sin mamma och Västerbotten, där står det ju mycket hur Bibeln kom in och sättet att ljuga och karamellburkarna. Och det är liksom att han förklarar metaforer som är viktiga i de andra romanerna. Men man förstår efter en stund att man måste sätta citattecken runt förklarar också. Det kan finnas andra förklaringar och vi kan inte lita på honom att det är biografiskt sant. Och han har satt en ära i att hela sitt författarskap sätta oss på det hala. Vi kan aldrig lita på det helt och hållet. Svante var inne på det här med fostersystern som dyker upp i olika romaner. Och han ändrar stavningen på hennes namn och hon heter olika saker. Ibland så ändras hon nästan i tid också. Om hon verkligen har varit hans syster eller har förekommit i en tidigare generation. Mm. Och vi har också det här, det enda som är, ska vi säga, poetiskt sant i den memoar
romanen Ett annat liv, det är att han har varit ute i spriten, som mamma Maja säger det. Han har haft ett tungt alkoholmissbruk som han också har kommit över. Han har slutat dricka, men det satt ju hårt åt, och då är det ju nästan en svart fars hur han sitter på olika torkar, hur nuvarande fruar, gamla fruar och barn sluter sig samman för att tvinga honom in på torken, hur han rymmer med den stora scenen, hur han rymmer i strumplästen ut från torken på Island och håller på att gå under i en snödriva, men där hör Guds röst eller mammas eller så, och bestämmer sig för att sluta. Men det är väldigt viktigt att sluta på egen hand. Man får liksom inte lägga sig i händerna på de här vidriga, självbelåtna, upplåsta terapeuterna. Han beskriver ju Minnesota-modellen som en sekt. Alltså det där är något av det roligaste han har skrivit. Men sen de där partierna, när han ska försöka överbrygga det verkliga livet, då blir han lite pinsam. Och det, då är det inte lika... Allting är inte guld ens i den boken. Men det paradoxala med hans författarskap är ju att han verkar ju ha varit helt beroende av det dokumentära. Alltså att han kan bara starta om det finns två saker. En story som finns i verkligheten och att han själv har en koppling till den storyn. Alltså det måste bottna honom själv, men det måste vara dokumentärt. Men sen finns det ju inte något dokumentärt kvar. Alltså han lyckas ju skriva en biografi om Levi Petrus som han undrar över vad är sant och vad är lögn i detta. Så jag tycker det är min favoritroman, Levis resa. Och just därför att det är också P.O. Enquist själv. Levi Petrus är ju rabulisten, det är den ena sidan, och P.O. Enquist är ju kulturjournalisten och polemiken P.O. Enquist, som verkligen var en rabulist när han var som bäst. Ja. Och sen är det Sven Lidman, som var den intellektuella författaren, den här eleganta mannen. Och det är på något sätt, det är liksom två väldigt viktiga sidor som jag uppfattar pisen. Och förföraren och suputen som blir omvänd. Ja. Det finns en intressant historia om den. Den var jag faktiskt förläggare till. Det var ett stort ögonblick. Den hade han burit på i 20-30 år. De tre stora romanerna som kom från 99 och framåt, Levis resa, eller först Livläkarens besök, Levis resa och Blanche och Marie, var 20-åriga projekt. Han hade notater sedan väldigt långt tillbaka som förmodligen blivit liggande på grund av spriten och allting sådär, och så avverkade han om de där. Och Levis resa hade gått i stå därför att han var övertygad om att Sven Lidman, den här suputen, poeten, den omvände, var huvudpersonen. Det var den intressanta personen. Det var ganska självklart. Levi Petrus var en hopplös reaktionär, halvgalen pingstpredikant som startade Kristdemokraterna. Det var inte P.O. så. Roman gick i stå ända tills han upptäckte hur fel han hade. Det var Levi Petrus som var intressant. Sven Lidman var helt förutsägbar. Men Levi Petrus, när han började titta på honom, sa det här är mannen med alla sina märkligheter. Den märkligaste är ju när han inte ringer till doktorn när hans hustru håller på att dö, utan ber till Gud och skriver en psalm. Det var inte hans förtjänst att frun inte dog, kan man säga lugnt. Men denna bitvis galna person visar han fram som en folkledare. En närmast genial politiker och folkledare som skapar den här rörelsen och som han sätter ihop med socialdemokratin på ett sätt som jag inte har sett någon göra tidigare. Vi fick lära oss i skolan att frikyrkorna väcker nykterhetsrörelsen och arbetarrörelsen i bygdelandet. Men Levis resa så går det ihop sådär så att man tycker att den här skollektionen stämde. Petrus hade ju ett väldigt starkt socialt patos i början och så vidare. Och det är det han ser på. Och att det finns ju också i det som sen blev socialkonservatism. Jag tror, det är en sån här författarteknisk sak när det gäller Levis resa, att en anledning till att han gör Levi Petrus så intressant, det är att Knut Ahnlund har kommit med sin stora biografi över Sven Lidman några år tidigare. Och det var svårt. Hur skulle han göra med sitt material? Och det är en lysande biografi. Och Så jag tror att P.O. Enquist var tvungen att byta fokus för att komma loss med sitt eget skrivande där. Sen var ju Sven Lidman var bekymmersam därför att han själv skriver ju så vansinnigt roligt om sina synder. Så det
Sven Lidman, skulle du läsa Per, han är jätterolig. Ja, jag tvivlar. Vi har en till tittarfråga här. Camilla undrar, jag vill höra er berätta om kvinnornas plats i P.O.s landskap och hans skildringar av kvinnor. Vad har ni för reflektioner kring det? Oj, oj, oj. Det är en så stor plats. Det låter ju som att det är bara Gud och socialdemokratin som ryms i det. Han är en kärleksdiktare. Han klagade hela tiden på att han inte kunde skriva en kärleksroman. Två av hans böcker har underrubriken en kärleksroman. Dels Nedstörtad ängel och hans sista roman, Liknelseboken. I den sista boken så handlar det om, det handlar om kvinnor, det handlar om kärlek på ett bitvis så fritt pubertalt sätt. Som får varje normal människa rådna över att Sveriges, en av Sveriges största diktare låter sina pubertala fantasier få detta enorma utrymme. Men där finns det ju då en central scen, och det är när, som jag tolkar den, när han ersätter den gudstro som han var uppfostrad till, av frihet sa mamma, men av plikt kände han. Han ersätter det med tro på den fysiska kärleken. Och det sker när en äldre kvinna förför pojken i romanen, som man inte ska tro att det är P.O. men liksom vill tro ändå för hans skull. Det är en sån fin scen, så det kan han väl få vara med om på riktigt. Men när han så att säga byter Gud mot kvinnorna, och sen så är kvinnorna med i allting. Kärleken, den möjliga och den omöjliga, är med i allting. Och är en sån här styrande princip, att få kärlek. Vad ser ni andra, Ulrika och Per? Jag säger så här. P.O. Enquist är en mästare på att skildra sina egna teman. Han är ganska bra på att få in kvinnor. Han har en medkänsla med kvinnor. Han tycker om kvinnor. Men jag vill ändå inte kalla honom en stor kvinnoskildrare. Det finns i romanen Blanche och Marie, har vi ju kvinnor, där är kvinnorna huvudpersoner, och då blir det väldigt bra. Men de är också utförare av hans teman om makt och svek. Och de har en relation till Dr. Charcot. Vi har Tribadernas natt, är ju en underbar pjäs med två starka kvinnoroller. Siri von Essen och hennes väninna, älskarinna Marie David. Men centrum i pjäsen, det är Strindberg i vanlig ordning. Dock rätt förlöjliga. Ja, mycket förlöjliga på ett underbart sätt. Och det skrattade hela Europa åt när den kom i mitten på 70-talet. Det är en av hans bästa pjäser. Men låt oss säga så här. Jag tycker att P.O. Enquist urskiljer sig från sina generationskamrater, grabbarna där, som är ganska stumma och döva i förhållande till kvinnor. Men det är inte P.O. Enquist. Men att därifrån kalla honom en stor kvinnoskildrare, det kan man göra om Vilhelm Moberg, konstigt nog, som kunde läsa in, trots att han var som karakar, så läste han in sig i... Men P.O. är inte någon av Mobergs vitalism. Nej, men nu liksom pratar inte litteraturvetenskap, Svante. Rejäl kvinna. Inte litteraturvetenskap, utan kvinnoskildrare tycker jag är någonting annat. Men han har en empati för det här unga flickan som föder barn i Vebon, och den katastrofen som det är. Han har en blick för kvinnors roll och underordning, och det är kanske därför han kan ta sig pubertala friheter i den här sista romanen. Och jag måste bara säga en sista sak om den. Den heter alltså Liknelseboken, och det är precis som Svante säger, den handlar då om en ung tonårspojke som har sin första erotiska möte med en betydligt äldre kvinna. En gummisjuk dam, skulle man säga idag. Och det här är ju, ja, jag vet inte om P.O. Enquist hann undan med den här romanen precis innan den blev hopplös. Jag vet inte om vad ungdomen säger idag, vi får väl höra. Men då är det en av symbolerna där, det är köksgolvet. Det är kvistfria. I kvistfritt furu. Detta golv. Och man förstår att huvudpersonerna går ner på detta golv, och där är de, och de reder sig ett bo på detta golv, men det är så vackert. Kvistfritt, han skriver det med utropstecken hela tiden. Ni tror att jag ljuger, men jag skrev en recension om den här boken till radion, och då så sa jag att det här med kvistfritt, det är en lögn, apropå P.O. Enquist lögner.
Det har aldrig funnits. Det är en dröm om det kvistfria. Det finns inte. Vi tror att jag ljuger. Men bara häromdagen så fick jag ett brev från Stig som bor i Norrbotten. Jag känner honom inte alls, men han hade då med anledning av P.O. Enquists bortgång läst gamla recensioner. Och så sa han, du påstår att det här med kvistfritt furu är lögn. Det är det inte alls. Det fanns i Norrbotten och det hölls högt i kurs. Då säger jag, om det fanns, då använde man det i taket. Och till snickerier, man använder det aldrig till golv. Så jag står på mig. Men man vet aldrig. Annars tycker jag väl att den scenen tillhör inte de starkaste i P.O. Enquists författarskap. Så kan man se det också. Den slutar på ett fullständigt magiskt sätt. När den 15-årige gossen ska resa sig upp efter att ha fått hjälp med att fullborda denna initiation. Så säger jag, du ska ha stort tack. Det är liksom, det är stort. För mig så är den här boken lite extra viktig. För att jag har inte kunnat läsa P.O. Enquist sedan jag var 15 år med någon som helst distans. Det har varit fullständigt omöjligt att, också som hans förläggare så blev jag så indragen i böckerna. Jag följde i mig själv. Trodde på saker som var löjliga att tro på. Jag tror på rubbet. Jag trodde på Ingmar Bergman också. Det är väl ingen annan som har gjort. Nej. Men det. Så att den här pubertala scenen tänkte jag, så bra att någon törs. Så bra att någon törs var den man var. Fullständigt fritt från våld. Fullständigt fritt från ja, ideologi. Men herregud. Ja. Ja, jag blev 15 bast. Då så blir man 15 bast. Det händer inte så ofta. Men du får höra någonting viktigt där med P.O. Enquist. För det är så att jag också läser honom, så tror jag på honom till 100%. Jag tror på allt. I musikanternas uttåg. Ja. De här förfärliga scenerna. Jag tror på att varenda bokstav är sann. Jag med. Vad beror det på? Därför att han är... Ja, det beror på. Det är skicklighet. Mm. Det är liksom en författare som kan, som behärskar sina instrument. Trots att han egentligen, som någon skrev, aldrig förstod hur man egentligen skulle skriva en riktig roman. Utan han skrev dem på så helt eget sätt. Och det är kanske just därför. Rösten är så närvarande i hans litteratur. Så jag tror också på det. Däremot aldrig Ingmar Bergman. En annan sak som återkommer är också hans ironi. Och det hänger också upp med sammanhanget. Hur läser hans ironi då? Ja, men, jag uppfattar hans storhet som det djupa allvaret. Han tillhör aldrig någon ironisk generation. För mig är var han mycket ironisk när man träffade honom. Och han pratade. Då var han ständigt en mycket vänlig ironisk ton. Ja, mild ironi. De finns i romanerna också, men det är allvaret som slår igenom i romanerna för mig. Och i allt han gjorde så är allvaret. Och det är hans signum, tycker jag. Och det tillfredsställer mig otroligt, alla böckerna. Sätt dig upprätt i stolen, Svante, nu blir det allvar. Jag tyckte det var otroligt att bli tagen på det allvaret. Införde det allvaret, i anspråk tagen av det också. Det är intressant att vi läser litterära texter så olika. Jag kan inte separera allvaret från ironin eller humorn. I P.O. Enquists bästa böcker så går de här två, de är så sammanflätade. Det går alltså att skilja ut allvaret som om det mänskliga kynnet vore stöpt i ett stycke. Som om det vore helgjutet. Det mänskliga livet består ju av allvar och löje. Och i P.O. Enquists bästa böcker så hänger det ihop. Till och med en sån Kapten Nemos bibliotek innehåller ju avgrunder av mänskligt tillkortakommande och våld. Författaren blinkar till läsaren hela tiden. Ja, alltså, det är roligt, men jag fattar inte det här med ironin. Jag vet inte vad det är för något. Jag tycker man måste lite grann skilja det. Jag håller helt med dig, att där finns löjet och sarkasm och allt det där. Man skrattar. Annars skulle man inte orka läsa till punkt. Men jag kanske är så skadad av den här ironiska generationen. Där inte ironin var ett stilgrepp utan en livssyn, en livshållning. Och den är främmande i P.O. Enquists romaner.
Det är inte ironiska försök att distansera sig från livets stora frågor. Utan ironin, det kan vara något som lättar på trycket ibland. Och när han pratade om politik till exempel, så var han ju ständigt ironisk. Om socialdemokratin. Han var oerhört ironisk. Då var han ständigt ironisk. Men i romanerna tycker jag att det är allvaret som är det fundamentala. Och man skrattar, men det är en del av allvaret för mig. Trots att han ljuger finns det ingen vilja att fly ifrån det svåra. Mm. Eller fast det är flykt hela tiden. Mm. Jag förstår ni? Alltså, det finns inte den här lätta flykten som ironin är. Per, jag förstår vad du menar. Ja. Och jag tror inte att vi ligger så långt ifrån varandra egentligen. Men att säga att det bara är gravallvar, därför att eftersom han berättar om så tunga saker. Med våldtäkt och mord och hur människors liv slås i spillror. Så kan man naturligtvis inte skratta åt det. Men att för att ta till sig det så måste man också fundera på, är försoning möjlig? Är förlåtelse möjlig? Är lätthet möjlig i tyngden? Och det tycker jag det är. Annars så tror jag inte folk skulle ha stått ut. Nej, men i den ironiska livshållningen finns inte begrepp som försoning och förlåtelse. Nej. Det finns inte. Skuld, försoning och förlåtelse finns inte. De är lite löjliga. Jag tror vi tolkar det här. Den ironiska generationen. Men det har ju funnits goda ironiker sedan Jonathan Swifts 1700-tal. Ja. Alltså det hör ihop med litteraturen för mig. Han är rolig, men jag är aldrig ironisk. Jag får inte in det någonstans. Men det som har slagit mig under de här sista två åren, P.U. var ganska sjuk länge innan han gick bort. Så jag läste om hans böcker medan jag hälsat på honom. Den stora paradoxen är att hur kan man vara så älskad när man är så komplicerad som man är? Varje enskild bok är komplicerad. Det finns nästan inte en enkel bok. Det är komplicerade intriger. Kapten Nemos bibliotek inleds med 50 sidor obegriplig text. Avslutas med 20 sidor obegriplig text. Jag vet inte hur många seminarier man skulle behöva gå på bara för att hålla reda på vem som pratar. Vad handlar det om? Musikanternas uttåg, som är den tillgängligaste av romanerna, kanske hans bästa, den bryter han också, den här underbara intrigen med den liberala arbetar agitator som kommer där och ska se till att få igång en arbetarrörelse i Västerbotten. Den avbryter han hela tiden med personliga inslag som man måste kunna enkvist förstå varför de där kommer. Varför de där dyker upp. Morbror Aron i Musikanten i uttåg, Morbror Aron i Kapten Nemo. Alltså det är så komplicerat. Och den bästa boken av dem alla är den mest komplicerade. Det är Nedstörtad ängel. 140 sidor, extremt koncentrerad prosa. Skriven under det 80-tal då han söp ihjäl sig. I sin självironi säger han ironiskt, det är ungefär så mycket man får ihop på ett par timmar på förmiddagen. Fyra parallella berättelser. Jag har läst den här fyra gånger. Jag förstod den först när han var sjuk. Och jag kan inte återge vad det var jag förstod. Den bara fungerade. Att vara så älskad och så komplicerad, det är underbart. Får jag säga en sak apropå politik? Så kanske Nedstörtad ängel är den. Det är den poetiska fåran. Men vi tar, som jag tyckte skulle vara intressant att höra, Per, för det här måste du ha funderat mycket på. Alltså många av P.O. Enquists romaner och pjäser utspelar sig i ett mellanrum mellan trosvisshet. Alltså den religiösa tron och den politiska tron kan likna varandra. Mellan trosvisshet och när ideologin rämnar. Alltså hela 70-talet är ju en, även om han var lojal med socialdemokratin, så kan man ju, alltså hela den här vänstern som anklagar socialdemokratin, den uppstår ju inte över en natt, utan man uppfattar socialdemokratin
som en maktmonolit som har suttit i 40 år, som lägger sin hand över allt, som inte förstår ungdomen, som inte förstår de nya folkrörelserna med kvinnor, miljö, ungdom. Och det där är ju bakgrundsbruset till det som P.O. Enquist skriver. Han tänker inte lämna socialdemokratin och reformismen, men han kan se att ideologin krackelerar. Och han har ju också skrivit många andra som inte handlar just från ett socialdemokratiskt perspektiv, utan han har också tagit den kommunistiska. Han har ju många vänner på vänsterkanten naturligtvis. Och han ser en av, jag tycker jag gör en pjäs som handlar om den danske kommunistledaren Jensen. Den heter Magisk cirkel. Och den skulle jag gärna vilja se om och se nyspelad. Den handlar ju just om dogmer och frihet. Och lojalitet och svek. Och ja, så allt detta vi har talat om. Men just det där i den, jag tror han den rämnande... Ja, men jag tror att han på något sätt så räddar han sig det där. Därför att han kommer ur folkrörelsen. Och folkrörelserna är aldrig, de är alltid som någon skrev, uthuset nere på gården. De blir aldrig huvudbyggnaden i socialdemokratin. Det blir någonting annat. Mm. Och han tillhör den där lilla skjulet på gården. Där väldigt många andra befunnit sig också. Och det tror jag är arvet från folkrörelsen och väckelsen EFS. Och det är den här personlighetsprincipen som jag tror är väldigt viktig för P.O. Enquist. Som vi sällan talar om i Sverige. Den är viktig i svensk historia överhuvudtaget på 1900-talet. Alltså att en övertygelse om att varje enskild människa har ett ansvar att ta ställning och också en rättighet att ta ställning själv. Men man kan aldrig frigöra sig från det sociala sammanhanget och det gemensamma handlandet man befinner sig i. Det är den där frisinnade men personlighetsprincipsekvationen som är så svår att få ihop. Och där befann han sig väldigt tydligt tycker jag hela tiden, den här personlighetsprincipen. Att man är inte människa, man blir en människa, man skapar sig själv genom att ta ställning och ta beslut och välja väg. Och på det viset skapar man sig, tror jag, ett som jag tror han gjorde, ett litet avstånd som kan vara då, man kan behandla ironiskt, till maktapparaten och den egna personliga övertygelsen. Förstår du vad jag syftar till? Mm. Och där tror jag att han liksom på något sätt hittade ett utrymme som han inte är ensam om, jag känner igen mig i det. Mm. Där man kan vara lojal med en idérörelse och samtidigt extremt kritisk mot apparaten. Och de här andra som var kommunister, de fattade aldrig det där. Utan de spårade ur och blev nyliberaler eller vad som helst när allt rasade ihop. Men han kunde ha den där. Det finns ett utrymme där som folkrörelsearvet ger oss. Eller har gett väldigt många av oss. Det är min förklaring på din fråga. Alltså för att gå tillbaka till den här tiden, det tidiga 70-talet, så är det ju så att det var ett starkare uttryck för individualism för P.O. Enquist att förbli socialdemokraten, att bli mer vänster. I det gymnasium jag gick på i Stockholms förort så fanns det två modiga personer. Den ena var frikyrklig och den andra var sosse. Resten av oss var antingen höger eller vänster och behövde inte visa något personligt mot. Så att när P.O. Enquist 1970, 72, 73, 74, 75 är sosse, så är det ett starkare uttryck för hans non-servia. Att vara eljest. Ja, att vara eljest. Alltså, idag framstår det så, vilken jävla han sprang med flocken. Nej, flocken var inte. Flocken i det kulturella livet, det började på 70-talet, var en vänsterflock. Hatade socialdemokraterna? Ja, vi hatade socialdemokraterna. Vi sa Palme och Geijer, Lyndons lakejer, så sprang vi hem och tittade på tv och säger, vad säger Olof Palme om den här demonstrationen? För det var det enda som räknades. Det var ett djupt kluvet förhållande till socialdemokratin. Det var också bra för socialdemokratin att vi fanns, att vi hojtade, att vi skrek på dem. Jag tror P.O. tyckte det. Hans närmaste skrivande vän var ju Anders Ehnmark som var aktiv inom VPK, alltså Vänsterpartiet, och så var en bekännande kommunist, socialist, får man lov att säga. De fann varandra extremt bra. De rörde sig ofta på varsin sida en väldigt rak linje. Tydligast blev det för mig ifrån om EU. Då stod P.O. en millimeter på motsidan och Anders Ehnmark stod en millimeter vid sidan av gränsen på... Jag skulle säga att de stod 2 kilometer från gränsen. Nej, jag var väldigt oense. Ja, men när man snackade mer om argumenten så var de så här. De tog intryck av varandras argument, men de var ju tvungna att förstora motsättningarna. Det var ett ögonblick och då ett radarpar var på väg att helt upphöra att prata med varandra, tror jag. Tror du det? Ja, det tror jag båda har berättat. Jaha, jag tror krisen var mycket... Hur kom de tillbaka igen då?
De var kära. Ja, de kunde nog det var en väldigt förnuftig grej. Alltså, den kärleken vinner man inte två gånger. De var kära varandra. Men om nu, de arbetade ju så mycket tillsammans och de skrev romaner och pjäser. Karamellkoket om Expressen och Dr. Mabuses nya testamente och andra böcker. Men visst var det då så att vänstermannen Enmark och socialdemokraten Enquist, ni sa att de var på varsin sida om en tunn linje förutom i EU-frågan, att där plockade de ju fram sin gemensamma ironi och också odlade en sorts frihetlig sida av både det socialistiska och det kommunistiska arvet och ett sorts trots allt och mot makten och ibland lite sådana här populistiska saker som publiken gillade. Det var ju inte minst humoristiskt. Jag tror de räddade varandra politiskt. Alltså, Anders lämnade ju kommunismen ganska tidigt. Och då fick han sitt genombrott som författare. Mm. Och då han blommade upp som författare. Innan dess var han ingen stor författare. Men då blev han verkligen det. Mm. Och det, jag kan tänka mig att det är P.O. Enquist påverkade honom där. Och han påverkade. Men han blev aldrig sosse, Anders. Han blev aldrig sosse. Jo, blev det? Det är klart han blev sosse. Ja, absolut. Men vissa, lika lojal som P.O. Enquist i sist. Var han det? Ja. Men, med vissa frihetliga strål. Ja, det skulle jag också säga. I vilken utsträckning de var politiska djur. De gick i och ur, som jag ser det. Jag tror inte de skulle ha den ställningen som författare om de inte tog en del av det hela som sitt eget. Mm. Författarkåren då på 70- och 80-talet var ju väldigt politiserad, politiskt intresserad. Ibland var det på gott, ibland var det på ont. Men det var ju väldigt få som gick in i politiken. Mm. Per-Olof Sundman gick in i politiken som centerpartist. Mm. En rad andra författare hade någon sorts koppling till socialdemokratin, men inga gick in och fick ledande positioner. P.O. var med och skrev på ett förtjänstfullt sätt kulturpolitiken som kom 1974 som ju fortfarande fungerar. Han gjorde senare utredning av filmpolitik. Hade han mycket med Harry Schein att göra då? Som ju också är väldigt insyltad i utformningen av kulturpolitiken. Det vet jag faktiskt inte. Det är Harry Scheins hela 74 års kulturpolitiska mål bygger på mycket på Harry Scheins debattböcker från 60-talet. Ja. Schein drack whisky, P.O. drack rödvin. Mm. Jag vet inte alls. Det känns som två aparta personer. Väldigt. Ja, men med vissa likheter. Skulle vara värd en mässa. Mm. Mm. Vi ska börja avrunda. Vi fick in en fråga också om musik. Och så där. Vi kommer inte hinna behandla P.O. musiken, men vi skulle kunna avsluta med att säga någonting om hans ton. För du pratade också om vad som gjorde han så älskad. Vad var det som var speciellt med hans ton? För att om man läser honom så finns det ändå någonting i allt omisskännligt P.O. Enquist. Vad var det för någonting? Så här kan man göra. Man går in på Sveriges Radios hemsida, radioföljtången, och så lyssnar man på första delen av hans självbiografi som man läser själv. Mm. Då förstår man hans ton. Mm. Man förstår att allt han har skrivit har varit talat av honom själv innan. Alla upprepningar, alla märkligheter, alla korta meningar, allting. Det ligger som gjutet i munnen på honom. Och inte först jag hörde det där nu ordentligt så förstod jag exakt vad det var. Jag kan säga att hans redaktör som var ett geni som heter Ingeborg Fernlund och som jobbade på Norstedts, hon sa vid ett tillfälle till mig: jag förstår inte hur man kan vara så berömd och skriva så illa. Mm. För hennes skull stannade han på förlaget. För hon redigerade honom i enlighet med hans hemska grammatik, hans hemska meningsbyggnader, som gör att vi vet att han har skrivit en text. Och om man plockar upp en Expressen-text, sådär random som ungdomen säger för tiden, så säger jag: P.O. Enquist. Absolut. Det tar en rad. Och jag satt och funderade på när jag gick hit funderade på vad är den där tonen? Jag kan inte formulera det verbalt faktiskt, det där okänliga. Men jag kommer att tänka på nu, det är Béla Bartók. Alltså det där stötiga, hårda, uppriktiga, kärva, och så är det liksom någon slags rytmisk orytmiskhet som bara går rakt in. Det låter ju som en nektergal. Det hackar först. Och ibland är det hela trallen, ibland är det bara liksom. Men då är det i så fall är det nordnektergalen som är lite strävare. Men då är vi inne på det här, men nektergalen är ju en tropisk
fågel verkligen. Det känns inte som en nordisk fågel. Och det tycker jag också är något märkligt med P.O. Enquist, att vi alltid talar om honom i ett svenskt perspektiv. Mm. Han bodde en stor del av sitt liv utomlands. Mm. Berlin, Paris, Danmark. Legionärerna började i USA. Mm. Los Angeles, om jag inte minns fel. Alltså det där, och han var stor utomlands. Han var läst utomlands, inte minst i Tyskland. Men ändå så är det att vi hela tiden glider upp till Jogböl och Västerbotten. Mm. Och svenska folkrörelser och bönehus. Men han tog med oss dit också. Vi måste runda av här nu. Men, men han tog sannerligen bidrar till detta själv. Och han säger ju att vi borde ha pratat mer om legionärerna. Den är ju oerhört intressant i förhållande ett folkhemskt perspektiv. Alltså det lilla neutrala landet som slår sig för bröstet. Och ändå måste hålla sig utanför när judarna förföljs på 30-talet och tvår sina händer och utlämnar balterna när efter kriget. Och inget är svartvitt, men solkigheten är vår fosterländska och den ska vi leva med. Och det skriver han mycket, mycket, mycket om. Mm. Sen apropå hans lögner, någon frågade, ta bildmakarna där han har en stor roll i Selma Lagerlöf, men det är ju ljug alltihop. Det handlar om medberoende och sprit, att komma ut i spriten. Men där berättar ju bara P.O. Enquist om sina favoritteman, men det har ju ingenting med Selma att göra. En smula då. Här Svante och Ulrika, det har varit otroligt fint att samtala med er den här timmen. Vi hade kunnat fortsätta säkert minst en timme till. Säkert. Det är jag övertygad om. Det får vi göra också. Tack så jättemycket för att ni tittade. Och tack så jättemycket att ni var med och pratade. Tack. Det var ett nöje. Tack.